Emma Krokdal visar upp lyxsemestern med Dolph Lundgren. Emma Krokdal semestrade nyligen på Mykonos tillsammans med kärleken Dolph Lundgren. Nu har hon delat med sig av fantastiska bilder från lyxiga semestern. Dolph Lundgren, 65, bor i Los Angeles tillsammans med fästmön Emma Krokdal, 26. Paret träffades på gymmet och de föll för varandra direkt. Det var under coronapandemin 2020 som Dolph friade till flickvännen när de var på besök i Stockholm. Men efter frieriet lade paret bröllopsplanerna på is och ville vänta tills efter pandemin var över. Emma Krokdals bilder från lyxsemestern med Dolph Lundgren. Nyligen kunde Emma komma med ett nytt besked om när bröllopet kan tänkas äga rum. Det har gått några år sedan Dolph friade och Emmas följare har börjat undra om det blir något bröllop eller inte. Nyligen hade hon en frågestund på Instagram och besvarade just en fråga om bröllopet. Kanske snart, svarade Emma. Kärleken blomstrar för paret och nyligen semestrade de på Mykonos i Grekland. Emma har delat flera bilder på Instagram från lyxsemestern och även bilder på henne och Dolph där de njuter av god mat och värme. Dolph Lundgren om äktenskapet med exfrun Anette. Innan Dolph träffade Emma var han gift med exfrun Anette Kviberg, 57, som han har döttrarna Ida Lundgren, 27, och Greta Lundgren, 21, med. Rolf har tidigare öppnat upp om hur relationen med exfrun var och även om otroheten. Ju mer jag var otrogen mot min fru, desto mer av mina pengar spenderade hon, sa Dolph i intervjun med mig Graham Bensinger. Hon vill inte följa med på inspelningar eller liknande, hon visste nog att jag hade affärer. Men jag tror inte hon brydde sig så länge jag betalade räkningarna eller om jag köpte en Ferrari till henne, eller vad jag nu köpte.